Under sommaren så syns klasskillnaderna som mest, och de med lägst inkomster och otrygga anställningar, de har mindre eller kanske till och med ingen semester att tala om. Och det finns barn som blir kvar i stadsdelen under hela sommaren som inte kan åka bort. Och därför så behövs verksamheter som Brandbergsbadet, som är gratis, det är lättillgängligt under hela sommaren. Och det är också väldigt välbesökt och uppskattat av barnfamiljer, men även av till exempel fritids på Brandbergsskolan. Och nu har ägaren Akelius sagt att de inte vill hålla öppet i sommar, som ett resultat av att kultur- och fritidsförvaltningen meddelar att de vill lämna över den del av driften de tidigare haft enligt överenskommelsen. Så min fråga till dig, Mehmet Kocksyrer, Miljöpartiet, det är varför ni inte längre vill stå av för er del av driften. Mehmet Kocksyrer, Miljöpartiet, lämna svar. Varsågod. Tack för frågan. Brandbergsbadet, alltså det är inte kulturfritid som äger det, utan det är ju Akelius som har det, som du nämnde det. Det är en väldigt viktig förboende där, alltså för barnet där. Jag vet att alltså jag själv bor i Brandbergen. Men vi gör allt vad vi kan för att kunna ha öppet, alltså så att det har ju den öppet på sommaren också. Dialogen är på gång, vi håller så att förhandla med Akelius så att vi bidrar till den summa som vi har enligt avtal som vi har med dem. Vi gör allt vad vi kan, men som sagt, dialogen är på gång, alltså förhandlingen är på gång, alltså vi gör allt vad vi kan. Betyder det att jag ska tolka ditt svar som att kommunen vill fortsätta hålla det öppet? Och att det är det som kommer att ske? Men det kommer att ske med det, varsågod. Självklart kommunen, alltså vi samhällskoalitionen, vill att den ska vara öppet. Den bidrar en väldigt bra verksamhet för Haningeborna, framförallt Brandbergborna. Men det är inte vi som äger det, det är ju en privat aktör, alltså Akelius, som äger det. Vi gör allt vad vi kan för att kunna ta ett bättre. Alltså.